Ärende 9 förvärv av borrmästaren 6 och 8, montören 3 samt del av Högby 1:2. Och förslag till beslut är att regionfullmäktige beslutar att uppdra åt FN-centrum att förvärva fastigheten borgmästaren 6 plus 8, montören 3 samt del av Högby 1:2 till en värderad köpeskilling om 8,5 miljoner kronor. Jag lämnar ordet fritt och ordet är begärt av Mats Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod Mats. Ordförande, fullmäktige, ledamöter. Vissa ärenden är ju mer tillfredsställande än andra att liksom ändå sätta punkt för genom ett beslut och klubbslag i så att säga den högsta beslutande församlingen. Det här fastighetsärendet är ett sådant ärende som naturligtvis hänger ihop med det förra så att säga försäljningsärendet. Med den här beslutet vi nu tar i ärendet att köpa mark och områden i Finspång så möjliggör vi alltså att vi också kan genomföra det beslut som regionstyrelsen fattade i juni 2016 att uppföra Finspångs vårdcentrum med profilen att vi också där har rehabiliteringsverksamhet. Det här är ett ärende som också vi har jobbat med skiftande politiska majoriteter i också gamla landstingsorganisationen. Det är väl berett. Det har också fått lite olika profiler genom så att säga åren. Men nu kan vi med stor politisk enighet sätta punkt på ett gediget förberedelsearbete. Och vi skapar alltså förutsättningarna för en mycket viktig utveckling av vårdverksamheten i Finspång. Så jag yrkar bifall till det här ärendet och förslaget. Tack, och det var tom på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då föreligger det ett förslag till beslut och det är regionstyrelsens förslag. Och där har yrkat bifall av Mats Johansson, Socialdemokraterna. Jag frågar regionfullmäktige om vi är redo att gå till beslut. Kan då regionfullmäktige besluta i enlighet med regionstyrelsens förslag?